I Isabellas sortiment så finns det ett antal matbord. Bland annat så finns det här lättviktsbordet som är gjort i glasfiber i tre olika lager med en marmorerad yta och Isabella-logon i ena hörnet. Stommen är byggd på en aluminiumram som är lätt att fälla ihop. Och den här finns i tre stycken olika storlekar. 70x100, 80x120 och 90x140. Och vill du läsa mer om detta så gå in på Isabellas hemsida så finns mer information.